Jag heter Andreas Varvner och jag är överläkare på intensivvården på Karolinska sjukhuset i Solna. Sedan ett antal år är jag också donationsansvarig läkare. Andreas, stort tack för att du ställer upp och pratar med oss på MOD om organdonation och donationsprocessen på intensivvården. Mm. Jag tänker om vi börjar med egentligen den viktigaste frågan. Varför är det viktigt med att arbeta med organdonation inom sjukvården? Det är viktigt ur två perspektiv, och som intensivvårdsläkare så skulle jag säga att mitt huvudperspektiv är faktiskt donatorn, så att jag vill möjliggöra för mina patienter att få sin vilja igenom i fråga om organdonation. Och för mig är det viktiga att vi får det svar som patienten hade velat ge oss så långt det bara är möjligt. Det betyder att ett ja är ju på många sätt angeläget. Men ett nej kan också vara rätt, givet att det är patientens egen önskan. Det är det ena perspektivet. Det andra perspektivet är naturligtvis det stora mottagarperspektivet. Att det finns många som behöver hjälp med organ. Och därför är det en viktig del av vår, ska man säga, livsuppehållande eller livräddande behandling. Att vi också möjliggör organdonation så långt det är möjligt. Vilka patienter är det som kan bli organdonatorer i Sverige? Ja, det är väldigt många olika grupper, men det handlar ju, om man tittar på de patienter som jag möter till vardags, så är det ganska vanligt att bakgrunden är hjärtstopp, stroke, traumatiska hjärnskador av olika orsaker, och ja, det är väl egentligen de stora grupperna. Sen har vi haft en del andra patienter som ALS-patienter till exempel, som har fått svåra hjärnskador för att de inte andas ordentligt. Ja, det finns många exempel, men de stora grupperna skulle jag säga hjärtstopp, hjärnskador och stroke. I Sverige håller vi nu på att breddinföra DCD som en ny donationsform. Och den här donationsformen är ju väl etablerad i många andra länder i Europa, men ny för Sverige. Mm. Kan du beskriva lite kort vad det är som skiljer den här DCD som donationsmetod från DBD som vi har haft, den standard donationsmetoden vi har i Sverige? Mm. Om vi börjar kort med DBD, alltså donation after brain death, så säger ju det då att patienten har fått en total hjärninfarkt och är hjärndöd, så att säga. Men man kan fortfarande upprätthålla cirkulation och andningen upprätthåller man då med hjälp av respirator. Och då rullar ju den avlidna patienten in till operationssalen med slående hjärta och med en ventilation pågående. Det är på något vis det klassiska sättet att donera från en avliden donator i Sverige. Och sedan några år tillbaka så har vi då på ett antal sjukhus varit med ett projekt som nu breddinförs i hela Sverige. Och då handlar det om DCD, alltså donation efter cirkulatorisk död. Och då handlar det om patienter som har vårdats på intensivvården i respirator, men där vi har kommit till en brytpunkt, alltså en situation där vi olika läkare som deltar i patientens vård har kommit fram till att det är inte möjligt att rädda den här människans liv. Och då ska vi avbryta respiratorbehandlingen och andra livsuppehållande åtgärder. Men patienten är alltså inte död i det läget när vi för den här diskussionen. Men vi vet att patienten kommer med all sannolikhet att avlida inom kort när vi avbryter den livsuppehållande behandlingen. Och i det läget kan vi då numera ta upp frågan om organdonation, inhämta ett samtycke med hjälp av anhöriga och donationsregister. Och sen förbereder vi alltså för en donation inför att vi avslutar respiratorbehandlingen. Men det är viktigt att komma ihåg i det här läget att även om patienten inte är avliden när vi tar upp den här frågan och gör samtyckesutredningen, så tillvaratar vi aldrig organ från en patient som inte har avlidit. Vi inväntar alltså den cirkulatoriska döden, och med det sagt förstås hjärndöden också. För döden är ju en och densamma i båda de här situationerna, nämligen att hjärnan dör. Det är ju det som definierar döden enligt svensk lagstiftning. Men här dör man på ett mer vanligt sätt, på så sätt att andning och cirkulation upphör. Och om andning och cirkulation upphör inom 3 timmar från det man har avslutat respiratorbehandlingen, då kan organ fortfarande vara möjliga att tillvarata för donation och transplantation. Dröjer det mer än 3 timmar innan hjärtat stannar, då är som regel organen för dåliga, och då ska vi inte riskera att sätta in undermåliga organ
i en mottagare som är väldigt beroende av den här gåvan. Så DCD som donationsmetod innebär ju att fler som faktiskt vill donera sina organ får en möjlighet att göra det. Absolut så. Hur många fler tror du kommer få möjlighet att donera sina organ tack vare införande av den här donationsmetoden? Jag tycker det är jättesvårt att svara på. Men jag kan notera att vi faktiskt förra året så hade vi på våra två avdelningar i Sola så hade vi 27 donatorer. Varav 12 var DCD och 15 var DPD. Så att det året var det en väldigt stor andel av våra donatorer som faktiskt var DCD-donatorer. Och där har vi ställt oss frågan, är det på något vis så att DCD har tagit över från DBD? Det är vi ju lite rädda för att det ska bli en förskjutning där, för vi vill ju inte minska antalet DBD-donatorer. Men vi har granskat det ganska noga och vi kan inte se att det har blivit på det sättet. Så det har blivit ett bra komplement. Men jag tror egentligen inte att vi i långa loppet kommer att ha så att säga 50-50 eller att det kommer att vara riktigt de volymer. Jag tror ändå att DBD kommer att vara den stora poolen donatorer. Men det här kommer att vara ett betydande komplement. Och vem vet, inte minst med tanke på den lagstiftning som nu går igenom under sommaren här, så kan det ju hända att DBD faktiskt får en bredare möjlighet att bidra till donationsverksamheten. Så att en betydande tillskott, det tror jag verkligen att det kommer att bli. Inom sjukvården pratar ju ni om någonting som man kallar för brytpunkten, och det sker ju egentligen i alla fall inom sjukvården där man bestämmer att avsluta en behandling när man inser att den inte går att rädda patientens liv. Mm. Men vad innebär brytpunkten inom organdonation? Ja, jag tror man ska försöka komma ihåg en sak när vi pratar om brytpunktssituationer i vården, att brytpunkter kan finns även utanför själva donationsförfarandet och avslutandet av intensivvård. Det kan ju vara en brytpunkt när en cancerpatient går från kurativ behandling till palliativ behandling, och det kan vara en palliativ behandling som kan fortgå kanske till och med i flera år. Så brytpunkter finns ju många på vägen i olika sjukdomsförlopp. Men när vi nu pratar om brytpunkter i samband med organdonation så handlar det om att man kommer till en insikt, och då handlar det inte om att en enskild läkare kommer till en personlig insikt, utan det handlar om att ett flertal specialister som har olika infallsvinklar på en svårt sjuk människas situation är helt överens om att hoppet är ute att rädda en person till livet. Det är brytpunkten. Och det är då vi inte ska upprätthålla liv längre, i alla fall inte för att försöka rädda en människa till livet. Och om vi bara tar vården av den patienten så handlar ju det om att vi ska inte hålla en patient på sträckbänken så att säga inom intensivvården längre än att vi fortfarande tror att patienten kan räddas till livet. Då ska vi sluta med de försöken. Och det är ju inte med det sagt att man behöver ha ett upplevt lidande eller så, men vi ska inte fortsätta vården. För så vitt det inte öppnar sig en möjlighet för organdonation. Och där behöver vi ibland rådrum och tid att diskutera samtycke och göra medicinska utredningar för att komma fram till ett sådant beslut. Är det någon skillnad i så att säga, den här brytpunkten om man tittar på det vi pratade innan här, DCD och DBD? Hela processen i fråga om samtycke och medicinsk utredning ligger ju mycket tidigare i förloppet i förhållande till död med DCD. På det sättet är det en skillnad. Mycket av den här utredningen sker kanske efter döden när det är DBD. Men samtidigt vill jag säga det att som jag tycker att det verkar utveckla sig på senare år, så är det inte så sällan som anhöriga ganska tidigt tar upp frågan om organdonation. Även i DBD-situationerna, innan, till och med innan vi har en uppenbar brytpunkt. Jag upplever en skillnad i detta med anhörigas eget initiativ på den här frågan på senare år jämfört med för sig 10 år sedan eller så. Det är faktiskt ganska ofta som de tar upp frågan innan vi själva tar upp den. Och jag tror inte det beror på att vi är sena att ta upp den, utan det finns en annan medvetenhet och kanske också en ännu större förankring för organdonation i vårt samhälle idag. Hur konstaterar man döden hos en person? Döden föreligger när hjärnans samtliga funktioner totalt och oåterkalleligt har upphört. Hur vet vi då det? Jo, i de allra flesta fall, i vanliga fall,
så kan vi konstatera att en människas hjärta har slutat slå. Patienten andas inte längre. Patientens pupiller är vida och reagerar inte när man lyser med ficklampa på pupillerna. Och har man varit död någon timme så inträder likfläckar och likstillhet och sådana saker. Det är liksom det vanliga gängse sättet att konstatera döden. När det gäller total hjärninfarkt så är det ett helt annorlunda läge, för då slår hjärtat fortfarande. Och vi pumpar luft och syre i lungorna med hjälp av en respirator. Men vi kan se att det finns en känd orsak till att patienten har en total hjärninfarkt, eller kan ha en total hjärninfarkt. Och vi märker också att patienten reagerar inte vid ett flertal neurologiska undersökningar. Där man kontrollerar pupillreflex, reflex om man petar i ögonen, om man petar i svalget, reaktioner på smärta och tilltal föreligger inte alls. Och, ja, det finns ett flertal test av det man kallar för kranialnerver, alltså nerver som kommer direkt uppifrån hjärnan. Och ett av de sista momenten i en sån här undersökning är också att man kopplar från respiratorn och flödar syrgas i patientens lungor. Och så ser man om patienten gör några ansatser att börja andas. Och det följer man under upp till 10 minuters tid. Och så gör man det här testet. Jag kan ha glömt någon enskild detalj i den här beskrivningen, men som en allmän beskrivning. Så gör man den här undersökningen vid 2 skilda tillfällen med 2 timmars intervall. Och om patienten inte visar någon form av respons vid samtliga dessa undersökningar, då kan man dödförklara personen. Sen kan det i vissa fall vara lite osäkerhet i de här undersökningsmomenten. Om patienten till exempel kan vara förgiftad av läkemedel och man inte är säker på att läkemedel har gått ur kroppen och att det skulle kunna påverka undersökningen, då får man komplettera den här undersökningen med en röntgenundersökning där man sprutar röntgenkontrast i halskärlen. Och då ska det normalt sett på en frisk människa så ska kontrasten spridas i hjärnan, och det ser man väldigt tydligt i en kontrastundersökning. Men om man är hjärndöd så kommer kontrasten inte in i hjärnan överhuvudtaget. Därför att hjärnan är så svullen och tilltäppt att cirkulationen går inte in där. Så att det är ett väldigt säkert förfarande att konstatera döden på det sättet också. Tack Andreas, det var en bra förklaring. Organbevarande behandling, vad är det för någonting? Ja, organbevarande behandling är ju egentligen på många sätt samma sak som vi har gjort tidigare i livsuppehållande behandling. Men vi gör det då inte för att rädda en människa till livet, utan för att upprätthålla en bra organfunktion i väntan på en möjlig donation. Så att på många sätt är det samma sak som tidigare, men det är en viktig skillnad i syftet. Det syftar inte till att rädda någon tillbaka till livet. Så då kan man egentligen säga att skillnaden mellan de livräddande medicinska insatserna och de organbevarande är egentligen syftet? Ja, det skulle jag säga. Andreas, inom sjukvården pratar ni om 3 gyllene regler som ska vara uppfyllda för att en organbevarande behandling ska kunna sättas in. Vilka är de här 3 gyllene reglerna och varför är det viktigt att förhålla sig till dem? Det första är att åtgärderna inte kan anstå till efter döden. Det andra är att de får inte innebära mer än ringa skada eller smärta. Och det tredje är att de får inte förhindra att patienten får en god palliativ vård. Den vård patienten själv behöver. Och varför är det viktigt att ni förhåller er till de här? Det är viktigt därför att vi måste behandla våra potentiella donatorer med stor värdighet. Och deras behov måste där i den stunden stå i första rummet. Det är viktigt för den patientens skull, men det är också viktigt för hela donationsverksamhetens trovärdighet. Att vi förhåller oss på ett rimligt etiskt sätt gentemot våra donatorer. Intubering är ju avgörande för organdonation. Varför är det det? Man kan säga att intubation och respiratorbehandling är en grundförutsättning för att en situation med hjärndöd ska uppstå. Alltså den klassiska donationsvägen, det som vi kallar för DBD. Man blir inte bara hjärndöd om man inte ligger i respirator, utan då hinner man få råka ut för en både andnings- och cirkulationsstillestånd innan den totala hjärninfarkten inträder på vägen till hjärndöden. Så på det sättet är intubation ett måste för att situationen med total hjärninfarkt och hjärndöd ska uppstå. Det är också så att ska man i en DBD-situation på det sätt som vi
förlåt, ska man i en DCD-situation på det sätt vi tillämpar DCD i Sverige ha organ som är tillräckligt bra för att tas emot av någon, så förutsätter det att man är väl syresatt och har en bra cirkulation. Och i de här lägena som DCD blir aktuella så förutsätter det också en intubation och en respiratorbehandling. Hur går en donationsprocess till hos er på IVA när ni har identifierat en möjlig donator? Vad är det första ni gör? En möjlig donator, ja, det första vi gör i det läget, det är att vi inleder en samtyckesutredning, tänker jag. Mm. Och då handlar det, om vi nu tänker oss att vi har haft en brytpunkt, då handlar det om att i det läget så ringer vi i princip alltid efter ett brytpunktsbeslut där vi anar att döden är nära förestående när vi avbryter livsuppehållande behandling. Då ringer vi transplantationskoordinatorn. Jag skulle säga närmast rutinmässigt och nästan vare sig vi tror att det kommer att vara medicinskt möjligt att få till en donation eller inte. Därför att vi försöker göra det här som en rutin. När vi avbryter behandling på IVA så checkar vi av donationsförutsättningarna. Och vi låter inte oss själva på intensiven alltså ensidigt ta det beslutet att det inte är aktuellt. Utan vi prövar det hela vägen. Och så länge transplantationskoordinatet och transplantationskirurgerna är öppna för en donation så är vi öppna för det. Sen parallellt med det så måste ju samtyckesutredningen fortgå i samråd med familjen. Också genom att koordinatorn kollar av i donationsregistret. I vilket skede lyfter ni frågan om organdonation? Det är faktiskt lite olika. Som jag sa för en stund sedan så är det inte helt ovanligt att anhöriga faktiskt tar upp det själva. Rent av innan vi själva är helt inne på det spåret. Och det har väl många gånger att göra med att vi kanske har haft fortlöpande uppdateringar med anhöriga i flera dagar. Man skapar en ganska förtroendefull situation och vi kanske målar upp, jag gör i alla fall det ganska ofta, att jag målar upp ena dagen vad jag kan tänka mig inträffar imorgon. Så att de har lite handlingsberedskap på något vis. Och i det så ligger ju många gånger när man då förutskickar kanske att mycket talar för att er nära och kära kommer kanske inte att klara det här. Och det är mycket möjligt att vi kommer att avbryta behandlingen inom något dygn eller två om det inte sker en vändning och så. Då uppstår frågor, vad händer då? Hur gör ni då? Och så. Och då svarar jag ofta på de frågorna så långt jag finner situationen lämplig. Och ibland så drar de själva sina slutsatser då och ställer frågan om, ja men då kanske är det då frågan om att hon kan donera organ. Den frågan kan ofta komma spontant, men det är klart att någonstans har jag bäddat för att den frågan kommer. Men jag kanske inte ställer den själv så tidigt. Utan om den inte kommer från anhöriga så brukar jag som regel vänta tills de har fått beskedet om att hoppet är ute. Och allmänt sett skulle jag säga så här att man bör vara viss om att anhörigas hopp om liv är ute innan man tar upp frågan om organdonation. Ibland brukar jag uttrycka mig lite drastiskt och säga att man måste döda hoppet innan man tar upp frågan om organdonation. För tänk själva att få frågan om organdonation när du fortfarande hoppas att din kära familjemedlem skulle vända tillbaka till livet. Då får man ett förtroendeproblem, tror jag. Så det är lite olika situationer. Ja, väldigt situationsbaserat beroende på var de närstående befinner sig någonstans, tänker jag. Absolut. Och vilken relation man har skapat. Ni går ju alltid in och tittar i donationsregistret för att se om patienten har registrerat sig där. Mm. Och vanligtvis så finns ju faktiskt sällan någonting i donationsregistret. Mm. Det är väldigt få som har registrerat sin vilja, vare sig ja eller nej. Ja. Men vilken är din uppfattning kring vad de närstående känner till kring önskan och viljan att donera, oavsett om det är ja eller nej? Mm. Det är en jättebra fråga och jag måste säga att jag tror att det är väldigt tufft att vara anhörig i de här situationerna. Därför att det är alldeles för ofta som familjerna inte pratar med varandra om de här frågorna. Och jag tänker så här, att ofta får vi ju nöja oss med att luta oss mot familjens utsaga och gissningar. Och där tror jag att det kan vara jobbigt att säga ja till donation som anhörig. Därför att de kan brottas med tanken, tänk om jag lovar för mycket nu. Mm. Men det kan också vara jobbigt att säga nej. För då kan du brottas med den motsatta frågan. Tänk om han eller hon hade velat i alla fall. Så därför gäller, tycker jag, väldigt mycket budskapet. Prata med varandra i familjen. Så att ni vet
hur ni vill ha det och att de andra vet det också. Jag tror det är oerhört viktigt faktiskt. Samtidigt vill jag ju ändå säga det att det är ju väldigt påtagligt så att när man följer upp familjer efteråt och så att det blir ju väldigt ofta ett balsam i såret att det har kommit till stånd en organdonation. Det hjälper många i sorgarbetet och det finns ofta en stor, ja, någon sorts ljus i mörkret över att ha medverkat till en organdonation. Det är väldigt påtagligt. Så jag upplever inte att det är särskilt många som lever med någon stor ambivalens i långa loppet. Men där och då i den situationen så tror jag att det kan vara rätt ofta att vara anhöriga. Så prata med varandra om de här frågorna. Bra tips. Ni har då en person som har samtycke till organdonation och vill donera sin organ. Vilka undersökningar genomgår den här patienten inför en donationsprocess? Ja, det är ju lite olika. Det styrs ganska mycket från transplantationskirurgernas och koordinatorernas sida. Men det kan vara ett flertal blodprovsundersökningar. Det kan vara ganska omfattande röntgenundersökningar. Datortomografier. Vi har till och med ett särskilt organdonationsprotokoll för våran datortomograf här på Karolinska. Där transplantationskirurgerna i samråd med röntgenläkarna har sytt ihop ett särskilt program för datortomografer så att de täcker in alla de radiologiska frågor som en transplantationskirurg kan behöva ha svar på inför en donation och en transplantation. Det kan vara kompletterande angiografiska undersökningar av hjärtats kranskärl till exempel eller något annat. Ja, det är väl exempel på flertalet undersökningar som kan vara aktuella. När det kommer till de här medicinska undersökningarna, skiljer de sig någonting åt beroende på om det är en donation till följd av DCD eller DBD? Det skulle jag inte säga. Möjligen då med den skillnaden att DCD-donationen möjliggör ju inte donation av lika många organ som DBD. I alla fall inte ännu. Nej, ännu får vi lägga till där och hoppas sen i framtiden. Ja. Vilka är de vanligaste anledningarna till att en donationsprocess avbryts? Det är ju att anhöriga tolkar sin döende anhörig som negativ till organdonation, skulle jag säga. Och sen kan man då fundera över varför de tolkar den personen på det sättet. Och det finns säkert många bottnar i det. Då kommer vi in lite grann också, vi har pratat om det och pratat med de närstående. Många brukar ju ibland beskriva det lite grann som att det skulle vara ett svårt samtal. Men jag tänker att det i grund och botten främst egentligen handlar om att du som läkare behöver förmedla till de närstående att deras närstående helt enkelt inte kommer att överleva. Snarare än att man börjar prata, att det är svårt att prata om organdonation. Vad är dina tankar om det här? Jag håller helt med dig om det. Det svåra i det här samtalet är att förmedla den katastrofen att någon ska dö. Och det är vi ju i och för sig ganska vana vid att förmedla ett sådant budskap på IVA. Nej, jag skulle nog faktiskt vilja säga så här att vi ska inte överdriva svårigheten att prata om organdonation. Och jag tycker också lite grann när man pratar med både med anhöriga i arbetet men också privat med inte minst äldre människor men även andra så tror jag ibland att vi i vården bygger lite stora orosmoln kring organdonationsfrågan på något sätt. Jag kan inte påminna mig att jag har mött en negativ reaktion på att jag har tagit upp frågan om organdonation. Det kanske har hänt, jag kanske har glömt det, men det är sannolikt inte vanligt. Utan tvärtom tar väldigt många det som högst naturligt. Och den svåra saken för de här familjerna det är att någon som de älskar håller på att dö. Det är till och med så någon gång när vi har haft en patient som har avlidit på IVA av olika anledningar. Men som inte varit aktuell för donation av medicinska skäl. Så har anhöriga vid något tillfälle frågat mig. Men vänta nu, du har inte frågat om organdonation. Och då har jag fått säga till dem det. Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Därför att i den här situationen så är det medicinskt sett inte möjligt att genomföra det. Men det var jättebra att du tog upp frågan. Jag förstår att du undrar. Och det är väl dit vi vill komma på något sätt, va? Att vi alla månar om det från alla håll, så att säga. Kan du ju nämna, nu sa du medicinskt inte möjligt att bli organdonator. Skulle du kunna nämna några exempel på när det medicinskt inte är möjligt att bli organdonator? Ja, många spridda cancersjukdomar till exempel är väl ett klassiskt exempel på det. Men det finns också cancersjukdomar där det är möjligt.
om det var länge sedan och om de är av begränsad omfattning och väl lokaliserade. Så någonstans är det så att man ska hela tiden, och det känner jag i min roll som IVA-läkare, att inte stänga någon sådan dörr, utan det låter jag transplantationskirurgerna göra. Så att jag vill inte se några hinder förrän en transplantationskirurg säger att det är omöjligt på något sätt. Sen kan jag ju naturligtvis ana och förstå det, men jag vill ändå pressa det till att lämna det till transplantationssidan att avvisa en sån möjlighet. Jag tror det är bra att ha den inställningen på IVA. Vilka är de vanligaste frågorna ni får från närstående kring organdonation? Ja, du. Egentligen tror jag att den vanligaste frågan är väl egentligen att när får vi se honom eller henne igen efteråt? Hur lång tid tar det? Det tror jag är den vanligaste frågan. Sen kan det finnas lite, ja det är klart frågor om vilka organ kommer man kunna ta? Får man veta något om hur det går med organen? Ibland ställer någon också frågan, kan man få kontakt med mottagare eller så, men det är ganska sällan den frågan kommer upp. Och folk förstår sekretessen där. Det upplever jag det nog som. Ibland händer det ju faktiskt att närstående är tveksamma eller helt och hållet säger nej till organdonation. Och vad tror du att det beror på? Ja, när de säger nej så vill man ju tro att det bottnar i att patienten har förmedlat det uttryckligen eller att de kan läsa in det i patientens hållning till livet och andra människor. Och så är det säkert väldigt ofta. Men det är ju också så någonstans att jag vet ju själv. Jag hade en bror som dog plötsligt när jag var ganska ung själv. Och när jag fick höra att han skulle obduceras så ryckade jag och tyckte det var väldigt obehagligt och kändes överflödigt. Men han dog i en olycka och då är det ju den gilla gången att det ska ske så. Och där kommer reflexen, rör inte, öppna inte, peta inte på, låt vara. Jag kan förstå den känslan och upplevelsen. Och därför tror jag också att det är viktigt att låta det ta lite tid och kanske ta ett samtal till och låta det sjunka in, så kanske man liksom kan se igenom den typen av reaktioner. Ibland tror jag att ett nej bottnar i andra saker än ett nej från donatorn och ett nej till donation egentligen. Men å andra sidan så måste vi också vara respektfulla för de som faktiskt på goda grunder säger nej till organdonation. Så det där är en svår fråga. Men allmänt sett skulle jag säga att det är bra att inte ha för bråttom i de här situationerna. Bygga relation, bygga förtroende, låta det ta lite tid och låta hoppet slockna så man förstår att en människa är för alltid förlorad. Så att man inte blandar ihop den upplevelsen och känslan med frågan om organdonation. Finns det något ni inom sjukvården kan göra för att sprida information om organdonation och kanske också faktiskt underlätta för de närstående som hamnar i den här situationen? Man kan bli intervjuad av mord. Absolut. Det är klart man kan agera på väldigt många sätt. Via media, olika undervisning, informationskampanjer. Vi har donationsveckan till exempel och så. Men det är klart att vi kan verka för det här på väldigt många sätt. Men framförallt handlar det väl om att berätta om vilka möjligheter det skapar. Och jag tror alla de rapporter som kommer från patienter som har transplanterats och fått ett nytt liv och ett långt liv och ett bra liv efter transplantation tror jag på många sätt sporrar och motiverar allmänheten till att meddela att de vill bidra till detta. Det tror jag. Du var lite grann inne på frågor då från närstående, och hur mycket får de närstående reda på om vilka organ som går att transplantera och till vem? De får ju veta vilka organ vi planerar att tillvarata, och de får sedan veta vilka organ vi har tillvarataget. Och så småningom får de också veta då att ett organ transplanteras till en person i den åldern som hade varit sjuk si och så länge i den här typen av sjukdom. Och det gick så här och så här bra. Ibland var det lite komplikationer inledningsvis, men så småningom har det rätt upp sig. Och nu är patienten hemskriven och är helt fri från dialys eller har ett nytt hjärta och orkar leva sitt liv på ett helt annat sätt. Behöver inte ha en hjärtpump eller och så där vidare. Den typen av beskrivningar får patienten att ta del av.
Hur ser uppföljningen ut? Har ni någon uppföljning med närstående efter att det blivit en organdonation? Vi har den här återkopplingen att våra donationsansvariga sköterskor ringer anhöriga och meddelar den här typen av beskrivningar som jag nyss gav. Det är den rutinmässiga gången så att säga. Ibland tar jag också själv direkt kontakt med dem. Men mer än så har vi inte. Att närstående ska få ta liksom den tid man behöver för att säga adjö och i många fall ta in döden och acceptera det, det är ju väldigt viktigt. Men hur ser det ut för er på intensivvården? Hur arbetar ni generellt med detta? Man kan väl säga så här att i de flesta av de här situationerna, oavsett om det är DCD eller DBD, så har anhöriga varit med under rätt många dygn på intensiven. Så det är en process som har pågått under ganska lång tid. Så att det är sällan någon dramatisk förändring, utan ofta blir det någon sorts kulmen, men ibland blir det till och med en lättnad när man kommer till brytpunkten, för man har anat att den skulle komma. Vi har pratat om den, att det ligger i farans riktning. Och när det sen är ett faktum så är det ibland ja, som att en oro nästan försvinner. Va? Nu kan man inte oroa sig längre, för nu är det så här. På något vis. Låter det konstigt? Nej, jag tycker det låter absolut rimligt och bra. Mm. En annan fråga jag har är ju att det blir ju för de närstående till en organdonator, blir det väl, kan man säga, två typer av farväl eller hur man ska säga. Mm. Det ena blir ju inför donationsoperationen och det andra blir när donatorn eller närstående så att säga, kommer tillbaka. Mm. Hur de närstående, de får, när deras närstående som har donerat organ kommer tillbaka, då blir de kallade också till sjukhuset igen? Ja, i viss omfattning. Och man kan säga att de är inte kallade, utan vi hör oss för om de vill komma tillbaka och ta ett avsked i det läget också. Jag skulle säga att väldigt ofta så kommer de nog inte tillbaka, utan avskedet blir inför att de åker in till operation. Men det är lite olika. Och alla möjligheterna finns, och sen är det ju alltid så att man kan ju alltid göra ett senare avsked, alltså i bårhuset, i en kista och i en bisättning och sådär också. Och det där är väl egentligen väldigt olika, men min känsla är nog att det är inte så väldigt ofta, ja, svårt att säga precis, men det är inte regelmässigt att de kommer tillbaka efter operationen, nej, det är det inte. Men hur ser, när man har donerat sin organ, hur ser man ut fysiskt ut efter en donationsoperation? Alltså, man har ju ett stort operationssär över större delen av kroppen. Ibland från maggropen och ner, och ibland ända uppifrån halsgropen och ner till symfysen, alltså ner till bäckenet. Men man är hopsydd precis som efter vilken operation som helst, och egentligen är det inga stora skillnader mot vilken operation som helst, mer än att ibland är det ett relativt stort operationssär. Men i övrigt ser man ut som en avliden person i allmänhet. En donator kan ju rädda upp till 8 liv. Mm. Men det är ju inte alltid att alla organ går att donera. Vet du någonting om hur det ser ut kring det? Hur vanligt är det att alla organ kan doneras? Eller är det att i vissa organ det är vanligast att det blir 2-3 stycken eller något sånt? Ja, man kan säga att det blir 8 donerade organ, det är ju inte det vanliga, men det är möjligt så att säga. Ofta är det ju något organ som inte är riktigt i form för en transplantation. Det finns ju en anledning till att patienten hamnat på intensiven. Och om vi börjar med DCD, så är det så att så som vi tillämpar DCD i Sverige idag, så började vi med att tillvarata njurarna. Och sen har vi börjat tillvarata levern. Det är en lite mer invecklad process att tillvarata levern på ett bra sätt. Men det har vi lärt oss hantera. Och i samband med att man tar lever har man vid något tillfälle i alla fall även tillvaratagit bukspottkörtel i samband med DCD-donation. Och sen har vi också i några fall också tillvaratagit lungor i samband med DCD. Och vid något tillfälle tror jag även att man har gjort alla de här organen samtidigt. Eller, alltså tillvaratagit dem vid en DCD-donation. Däremot tillvaratar vi ännu inte hjärtan i samband med DCD. Och vid DBD kan man göra allt detta som jag nyss nämnde. Och sen kan man ju också tillvarata då hjärta. Och i enstaka fall tillvaratar man ju även tarm. Och sen kan jag ha glömt något där, men jag tror inte det, va? Det är väl de organen vi pratar om egentligen.
men precis. Men som sagt, att det verkligen blir alla åtta på en gång, det kan jag ha varit med om enstaka gånger, men det är inte så väldigt ofta som det blir alla. Du berättade ju att ni väldigt tidigt här initierade att ta kontakt med transplantationskirurger kring organdonation. Mm. Hur ser den processen ut? När tar liksom transplantationskirurgin över från er på IVA? Ja, men de tar ju inte över förrän, alltså inte kirurgen, de tar ju inte över från patienten är på operationssalen, så att säga. Men vi tar tidig kontakt med koordinatorn. Det gör vi ju i anslutning till brytpunktsbeslutet. Ibland tar vi till och med kontakt med koordinatorn inför brytpunktssamtalet med anhöriga. Så att vi kanske redan när vi går in i det samtalet med anhöriga vet vad som finns i donationsregistret. Men sen är det som du säger, det är inte så ofta det står något alls i donationsregistret. Och sen har vi en fortsatt dialog med transplantationskoordinatorn som förmedlar kontakten och har sin dialog med transplantationskirurgerna. Och så är de med så länge det är aktuellt att hålla donationsfrågan vid liv. Och emellanåt så försvinner donationsfrågan på vägen av samtyckes eller medicinska skäl. Och då övergår vi i en rent palliativ verksamhet när vi avslutar vården helt enkelt. Du var inne på att ibland närstående kan undra liksom hur lång tid tar detta. Så min fråga blir ju, från att en donationsprocess börjar till att det faktiskt blir en transplantation. Hur lång tid tar det? Pratar vi om dagar, timmar? Ja, det ena, det finns ju vissa hållpunkter tidsmässigt att förhålla sig till här också. Och det är ju så att i samband med brytpunktsbeslutet så kan det ju vara så att man anar att en patient kanske kommer att få en total hjärninfarkt inom ett par timmar eller ett dygn eller så. Och då är frågan, kan man vänta in det då? Och det är det som har diskuterats inför den nya lagstiftningen som nu beslutar om. Och där har vi ju hittills agerat i någon form av gråzon som inte har varit lagreglerad. På det sättet är det skönt att vi nu har ett tydligt stöd i lagen för att fortsätta vården i det här läget. Men vill jag säga ändå i nära samarbete och transparens med familjen där vi tillsammans också vill utröna att vi förhåller oss till den döende patienten så som den hade önskat. Och då är det så att lagen sätter vissa ramar nu och den lag som kommer i sommar. Nämligen att vi kan invänta döden i upp till 72 timmar i ett sånt här läge. Alltså det är gränsen för det man kallar för organbevarande vård inför en donation. Det andra perspektivet är att när någon är avliden så bör man få till stånd en organdonation inom 24 timmar. Om inte synnerliga skäl föreligger, för då kan man hala lite på det. Men då ska det som sagt vara synnerliga skäl. Och jag vill säga att i den mån man driver inväntan på en sån här situation uppåt 72 timmar så är det för mig oerhört viktigt att ha en nära dialog med familjen så att man förstår varandra rätt och förhåller sig på ett respektfullt sätt gentemot familj och inte minst den patient som ligger där. Det är oerhört viktigt. Om vi tittar lite grann på de här 72 timmarna som du pratar om, som den här nya lagstiftningen sätter en ram kring där. Mm. Vad tror du, kommer det, den tiden, alltså 72 timmar, leder till att vi faktiskt får en ökning av antalet donatorer? Jag vet inte. Jag är inte så alldeles säker på att det gör så stor skillnad, för att jag uppfattar det nog så, åtminstone så som vi har arbetat på Karolinska sedan flera år tillbaka, så tillämpar vi just det här. Det är där någonstans vi har satt ribban i det hittills oreglerade området. Så på något vis upplever jag det som att den nya lagen avspeglar på många sätt den verklighet vi lever i sedan flera år tillbaka. Men den tydliggör det mandat vi har att agera på det här sättet. Och det känns viktigt. För det är nog inte alla kollegor överallt i hela vårt land som har varit helt bekväma med att agera på det här sättet. Nu finns åtminstone det juridiska utrymmet att agera på detta sättet. Och då blir det kanske möjligen ett incitament att agera lite friare i hela det här intervallet på vissa håll. Men jag förväntar mig inte att det innebär någon stor revolution. Men det skapar en tydlighet och ett tydligt mandat. Och det är bra för att vi läkare och sköterskor som jobbar med det här också ska kunna känna oss trygga och att vi har lagstöd i det vi gör när vi agerar på det här sättet.
Och det har ju strängt taget inte varit självklart hittills. Nej, det är ju otroligt viktigt. Mm. Vad tror du att sjukvården och intensivvården kan göra för att organdonation faktiskt ska bli en naturlig del av vården i livets slutskede? Ja, du. Jag tycker nog att vi på många sätt gör väldigt mycket redan. Och det jag kan reflektera över i vår egen verksamhet och i möjligheten att liksom identifiera fler donatorer, det handlar... Den ena delen är just samtalet med de närstående och att hantera det på ett klokt och bra och respektfullt sätt. Så tror jag att det finns möjligheter att i någon mån hitta några fler donatorer. Sen är ju en annan fråga, det är ju vad som händer utanför intensivvården. Och det är också en del av den nya lagstiftningen som vi inte har pratat om än. Men den här möjligheten att initiera organbevarande behandling, att intubera i organbevarande syfte. Den är intressant och den är viktig att diskutera och förhålla sig till. Och exemplet är då till exempel en strokepatient som aldrig kommer till intensiven initialt men som så småningom visar sig vara döende på en vanlig vårdavdelning. Och i det läget finns det inte, när den då är döende, anledningen att för den patientens överlevnad ta patienten till intensiven. Men om det är den situationen framkommer en donationsönskan eller en möjlig donationsönskan, så kommer vi nu ha möjlighet att ta den patienten till intensivvården. Och mer noggrant utreda samtycket och de medicinska förutsättningarna. Och kanske på det sättet kunna åstadkomma en donationssituation. Och i det här läget när man tar en patient bara i organbevarande syfte, så tror jag det är oerhört viktigt. Än mer viktigt än vad jag betonat hittills. Att göra det i samklang och nära dialog och transparens med familjen så att de förstår precis vad det handlar om. För det får ju inte bli så att jag som IVA-läkare kommer att intubera en patient på en neurologavdelning. Och patienten tror, oj nu kommer IVA-läkaren och ska rädda Agda till livet. Och sen kommer vi till intensiven och då säger att nej, det var aldrig tanken. Det kan bli väldigt, väldigt tokigt. Utan det är väldigt viktigt att från första stund när man agerar i den situationen, att vara klar över varför vi gör det och att alla berörda förstår det. Så det kräver ett nära, nära samarbete med familjen i det läget. Vi på MOD får ju ganska ofta frågan om det finns någon övergräns eller undergräns för att bli organdonator. Och ibland får vi frågor att säga, jag har diabetes eller jag äter de här medicinerna. Mm. Så jag kan inte donera organ. Och vi brukar alltid säga att alla kan bli organdonatorer. Man ska liksom göra sin vilja känd och uttryckt. Och att det till syvende och sist är sjukvården som bestämmer ens medicinska lämplighet. Mm. Och att det som idag kanske är att man inte kan bli organdonator kan ju faktiskt ändras om 5-10 år. Ja. Så vad skulle du säga om vi tittar på det här? Finns det någon övre eller undre gräns eller något sånt? Nej, absolut inte. Och jag tror jag nästan sa det för en stund sedan, men att jag som IVA-läkare sätter strängt taget inga gränser för en möjlig donator. Utan ska man medicinskt säga nej till en donation, då vill inte jag göra det. Utan det lämnar jag till koordinatorn och transplantationskirurgen att avgöra. För jag kan ha missat något som de känner till. Så att jag vill bara se möjligheter i det här läget om det finns ett samtycke och någon sorts rimliga grundförutsättningar. Så jag tar inte de besluten utan jag lämnar det till koordinatorn och transplantationssidan att avgöra den saken. Du är lite grann inne på den här nya lagstiftningen. Om du lite kortfattat skulle beskriva vilka förändringar kommer den här nya lagstiftningen som träder i kraft 1 juli år innebära för ditt och dina kollegors arbete med organdonation? Jag hoppas att det att man tar bort anhörigvetot motiverar oss alla att vara tydliga med varandra och vad vi själva önskar i fråga om vår kropp efter döden, om vi vill donera eller inte. Det är det som jag ser som poängen med att man tar bort anhörigvetot. Däremot så blir det ju faktiskt så att jag kan inte se att borttagande av anhörigvetot med någon självklarhet gör att jag kommer att handla i strid med en förtvivlad familj som motsätter sig organdonation. Det kommer att bli en väldigt besvärlig situation i så fall. Utan jag kommer fortsätta att vara väldigt lyhörd för närståendes synpunkter. Men samtidigt är det naturligtvis att om en döende eller nyss avliden person tydligt har visat att den vill donera, så måste jag naturligtvis punktera och påtala det med tydlighet för familjen.
Och jag har något exempel där en blivande änka sa till mig att jag vet att min man hade velat donera, men jag vill inte att han ska donera. Det slutade med att hennes barn tydliggjorde för henne att vi måste ju respektera pappas önskan. Och lite motvilligt i stunden så gick hon med på det. Och var väldigt, väldigt glad sen att hon faktiskt respekterade sin mans önskan. Det är ett bra exempel på det här på något vis. Det är om anhörigvetet. Det här om 72 timmars organbevarande vård, det har vi redan pratat om. Men det är en viktig sak därför att det ger oss ett tydligt mandat som vi inte med tydlighet har haft tidigare. Det blir också mer rättssäkert. Både i frågan om att vi som jobbar som läkare och sköterska i de här situationerna ska känna att vi inte kan bli fällda för att vi gör något otillbörligt. Men också gentemot allmänheten att de vet att ja, man får upprätthålla liv. Men inte hur länge som helst. Det är klart att man hade kunnat säga 5 dygn eller 2 veckor eller jag vet inte hur länge. Och någonstans kanske vi ändå ska ha ett streck i sanden. Så att vi alla vet vad det är för spelregler. För att om jag säger ja till organdonation, då kanske jag också ska veta att jag kan bli föremål för respiratorbehandling efter ett brytpunktsbeslut upp till 72 timmar. Det är ju en del av konceptet då på något vis. Och det är väl bra att vi är transparenta och tydliga med den saken. Jag kommer alltså inte ligga i en organbank i 2 veckor. Men det kan bli några dagar. Och det tror jag är bra. Det kan skapa en trygghet också hos potentiella donatorer. Och hos allmänheten helt enkelt. Och sen har vi pratat om det här med att intubera i organbevarande syfte. Jag tror att det kan leda till en viss ökning av antalet donatorer. Och också ur det andra perspektivet då. Möjliggöra för döende människor att få en önskan uppfylld. Som ibland vissa familjer väldigt tydligt uttrycker. Och då är det sorgligt om vi inte kan tillvarata den möjligheten för alla de som behöver organ. Det är ju faktiskt så att nästan, jag tror 85% av Sveriges befolkning är positiva till att donera organ. Och det är viktigt att vi får en lagstiftning nu som faktiskt ger möjlighet för er i sjukvården att respektera den höga donationsviljan. För till syvende och sist är det ju det handlar om, att fler som vill donera organ ska få möjlighet att göra det. Ja, precis. En annan fråga som vi på MOD ofta stöter på eller får höra, det är ju att donationsregistret faktiskt är helt avgörande för hur många organdonatorer vi får. Och vi brukar säga det att det är alltid bra att göra sin vilja känd till sina närstående eller i donationsregistret, oavsett om det är ja eller nej. Men vi brukar också säga, eller vi vet om, att har sjukvården inte rätt regelverk och struktur och organisation, så spelar det inte jättestor roll hur många som har registrerat sig i donationsregistret. Vad säger du om det? Hur stort avgörande för organdonation är donationsregistret? I min vardag med donatorer, alltså i den utsträckning nu donationspatienter i vardag, men vi har ju ändå ganska många på vår avdelning, så visar det sig att det är inte så ofta som det står något i registret. Så det som de facto i en vardagsrutin så spelar inte registret någon jättestor roll. Man skulle ju önska att den kunde spela en större roll, men det förutsätter ju då att alla eller många registrerar sig. Men det är ju så få som har gjort det än så länge. Och det är därför jag säger, och det tror jag ändå att det skulle jag säga även om registeranvändningen var hög, att prata med din familj om det här. Därför att de kommer ändå sitta där den stund någon av oss dör och ställa sig inför de här frågorna. Och det blir mycket, mycket lättare för dina nära och kära om du har kommunicerat med dem vad du själv vill. Någon gång har jag ju råkat ut för att närstående har en helt annan uppfattning om vad den döende eller döde hade önskat jämfört med vad det står i registret. Och då blir det väldigt svårt. Va? Så vare sig man registrerar sig eller inte, så måste man, eller bör man, prata med sin familj också. Och egentligen tänker jag att det är väl egentligen den allra mest viktiga delen. Därför att annars utsätter man sin familj för en rätt svår situation. Men gärna både och. Absolut, registrera sig och prata med sin familj. Då får jag säga stort tack från oss på MOD och för alla som säger ja till organdonation och för alla som tack vare organdonation kan bli transplanterade. För det, tack då för det otroliga arbete som du och dina kollegor på intensiven gör varje dag för att rädda liv. Både de liv som kan räddas, man kan
ta sig därifrån från IVA, men också de liv som kan räddas tack vare att man säger ja till organdonation. Mm. Tack.